Un Kongo Béra Béra Bash et Gladiator. Ja, det skulle man kanske haft. Ni kör det. Ja. Det har du druckit upp där. Nej. Det får du göra. Och jag var inte så stark. Tyne, du drog upp tröjan så där. Ja, det här var fan ganska bra. Hugga och Challes glödegon. Välkommen! Idag bjuds det på lite köttfärs och till det har vi ris och lite gurka. Och sen bjuds det på en melon till efterrätt. Och vad dricker vi till det? Jo, vi dricker lite vin. Hej och välkomna till Hugo och Challes mathörna. Idag så bjuds det på lite mexikansk lasagne där vi har tortilla chips och lite köttfärs. Till efterrätt kör vi en vanlig äppelkaka. Alla har typ samma kläder, vad är det som händer? Vad konstigt. Ja, välkomna till Hugo och Lasses grillhörn. Det var riktigt bra just idag. Som ni ser så har vi i alla fall eld, men vädret är lite emot oss just idag. Men vi kämpar ändå. That's the way you do it. Blir det nummer 23 för mig den här veckan? No shake that ball of makeup. I didn't make it to the toilet. Skicka ljussignaler till dem på andra sidan. Det är smedjans tecken. Enkel säg! Nu är det så att jag ska förena min tröja med min jacka. Då blir den så kallad tracka. Det är det nya mjudet. Tjena Martin! Hallå, hej Hugo! Jag kollar på TV här, vet du. Där är ju Martin! Temat och köpa lite öl och en 6 liters champagne. Kan någon ta den där? Ja. Om
någon tar min påse så kan jag bara... Det är gött. Riktigt bra, riktigt bra alltså. Den här gången var det nog. Skaffade jobbet i slutet av gymnasiet, sen jobbade jag hade... Hallå ja! Nej! Solen är på gång och Ullevi är helt smockfullt och det känns ju helt underbart. Ta många med den kameran. Vi har gjort det. Vi har en liten champagne här som vi ska dricka upp. Den är ganska stor. Skåla! Skål! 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 Jävlar! Här står Ferrari. Tjena Jakob. Och var vi ute och kör lite Ferrari. Nu är det Niklas som kör. Where do you live? I'm at UNSW, which is in Randwick. What? Which is next to Kutch. Oh, my Rango. Let's go, man. No, that's complete. Action. And down on me, go, go, go. Okay. Snart slut, snap, snap, and it's not slut. Come on, come on. And go. Nice. Nu är det dags för Nicke och Bånga. Kör! Oj, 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 oj. Och sol, havet och vinden och doftar kapriol. Sommar, sommar och sol. Facka loss när kameran är just där. Och så gjorde jag en skitsnabb. Här kan man gå kallningar på den här festen. Ja, vid köket. Är detta Berlinköket? Är vi klara snart eller? Ja. Ska fixa. Jag får en duga tror jag. Och sen ska vi försöka fixa till när. Yay, skumpa! Oj! Vad händer? Till skillnad från vanliga verksamheter är Trios brustablettlösning redo att...
det är såna. Vad tycker ni om Snapchats från bilar? Det är tråkigt. Jag tycker också att det är sjukt tråkigt. Det är det faktiskt. Ja, oh, precis varit på toa en fredagkväll. Vad ska det här? Oj, det är fest! Nu kör. Oskar, det här är din nya skjorta. Nu börjar jag. Man ska ju hålla det man lovar, visst är det så? Oh, jäklar alltså. Shit. Vi är mitt ute i det. I de skötska skogarna. I Sörmland. Och det är vildmark. Är så långt ögat kan nå. Tvätta, tvätta bilen. Tvätta, tvätta bilen. Åh, oh, vad vi tvättar. Åh, oh, oh, bilen. Måste bara tvätta bilen.